igen. Jag försöker hålla reda på YouTube-videorna lite grann. Så att nu är det tänkt att börja med huvudinnehållet. Och jag ska faktiskt börja med Jamboard här istället för Emacs. Så det finns en Jamboard för dagens föreläsning. Det är länkad från Canva-sidan. Förhoppningsvis kan ni se den här på skärmen också. Och ni får även som förra gången påminna mig om det är så att jag går till nästa sida utan att jag har hunnit trycka framåt på skärmen. Ska vi se vad jag har den på min egen skärm också. Så första ämnet här är att jag tänkte prata lite grann om det här med typer. Så vi har alltså olika typer i matematiken och datavetenskapen, och det är bra att hålla reda på det. Och en sak som man inte kanske tänker på är att ekvationer matematiskt sett brukar inte så tydligt anges typen i. Så att en ekvation, ska vi säga x plus 3 är lika med 2. Det är då en ekvation, och då är frågan, har den en lösning eller inte? Och det beror ju på vilken typ x har. Så om x till exempel har typen naturliga tal, och då har den ingen lösning. Det finns inget naturligt tal, så om man lägger till 3 får man svaret 2. Så att om det är kravet, ja då kan vi säga bara ingen lösning. Så det räcker alltså inte att veta hur ekvationen ser ut för att veta om den har en lösning eller ej. Man måste också tala om någon slags typinformation. I vilken mängd av värden är det man söker x? Här kanske man kanske kan i chatten föreslå någon liten enkel förändring på typen av x så att man faktiskt har en lösning. Någon som har något minsta möjliga förslag på förbättring? Z, ja. Visst, om vi säger att x har typen heltal, då har vi plötsligt en lösning. X är lika med minus 1. Så att beroende på typen så kan vi få lösningar eller inte för lösningen. Och det här är ju ett drivande skäl till att utöka olika typer. Från naturliga tal, utöka naturliga talen till heltalen, alltså positiva och negativa tal. Och det här var en ganska, vad ska vi säga, de negativa talen kallades absurda tal på medeltiden. Innan man började liksom vänja sig vid deras existens. De var liksom lite konstiga. För det är ju så att om man tänker sig ett naturligt tal som ett antal, så kan det ju inte finnas ett negativt antal. Men ekvationer mellan naturliga tal har ofta lösningar som inte är naturliga tal, som i det här fallet då. Okej, om man går ett steg till och säger ekvationen x gånger 3 är lika med 2. Ja, då får vi ju faktiskt med att jag ska byta variabel namn här för att inte förvirra för mycket. Vi kan kalla det för y gånger 3 lika med 2. Så om y är naturligt eller heltal så har vi då samma sak som förut. Ingen lösning. Ska vi se om jag lyckas få en blå penna i handen. Så vad är förslaget här då? Hur ska man bete sig för att minimalt ändra på typen för att få en lösning till den här ekvationen? Ja, det var snabbt på Q. Precis. Om vi sätter typen på y till de rationella talen, då får vi en lösning och y är lika med 2/3. Och då en sak som man kanske inte tänker på så noga här. Det är att det finns ganska mycket bakom här i matematiken. Så att här till exempel så har vi plötsligt uppfunnit en ny notation. Vi har skrivit 2 och så ett streck och så 3. Det är ju inte
någonting som finns i heltalen, utan man kan också se det som ett uttryck som borde beräknas. Vad är 2 delat med 3? Men här så ser vi det som en representation av ett bråk. Så ett bråk består av 2 heltal, ett ovanför och ett nedanför strecket. Man brukar också normalt sett kräva att de 2 heltalen inte ska ha gemensamma delare. Så det är också det är lik samma värde som 4 delat med 6. Man brukar skriva bråket i sån här reducerad form, 2 delat med 3. Okej, nästa steg som en ekvation som har problem här då, det är om vi tar z. Oj, så tänkte jag vi kan gå tillbaka till svart penna. Så. Z upphöjt till 3 är lika med 2. Ja, och om då z, om man försöker sätta z-typ till rationella tal, då får man samma sak som förut, nämligen ingen lösning. Har ni något förslag här då? Vad är nästa steg? Vad gör man för att få en typ R snabbt på? Precis, så att om vi nöjer oss eller om vi ändrar på typen på z så att den har typen reella tal, ja, då har man en lösning. Den brukar ju då skrivas som tredje roten ur 2. Och här också noterar vi då att vi har uppfunnit en ny notation. Det är liksom inte uppenbart hur man ska skriva ut varken y eller z. Eftersom varken y eller z går att skriva ut i decimalsystemet. Vi kan inte beskriva 2/3 exakt eller tredje roten ur 2 exakt med ett ändligt antal symboler om vi inte hittar på en ny notation för det. Så här är alltså ännu ett exempel på att vi, när vi utökar typerna i matematiken så ökar vi också syntaxen. Vi bidrar med nya sätt att skriva dem. Komponenterna även här, 3:an och 2:an, är fortfarande heltal. Det är liksom inte 2/3 roten ur 3,7 eller något sånt, utan vi fortfarande klarar av att skriva lösningarna med bara heltal och de nya operationerna. I alla fall, ni kanske kan gissa då vad den sista utökningen är. Om vi nu skriver W upphöjt till, oj, det ska vara ett upphöjt till, det där lite kladdigt. W upphöjt till 2 är lika med minus 1. Och då, om W har typen reella tal, så har vi samma typ av problem, att vi inte har någon lösning. Och vad är då lösningen här? Om vi vill få en lösning. C. Ja, C som brukar vara beteckningen på de komplexa talen. Så att om vi sätter typen på W att vara ett komplext tal, då får vi en lösning. Och det komplexa talet brukar betecknas med i. Och det är förstås också en syntax och det gäller att man har en kontext där man förstår vad i betyder. I är ju ganska ofta ett heltal. I det här fallet är det inte det. Man skriver det ibland som roten ur minus 1 också. Men notera också att roten ur som betecknades för att kunna ange reella tal är ju inte, det här är inte ett reellt tal, så att det här är egentligen en förändrad notation från roten ur-uttrycket till av positiva tal till roten ur-uttrycket av negativa tal. Så att här har vi då steg för steg utökat syntaxen eller typen och syntaxen för att kunna uttrycka värden av den typen. Så här är då en sån här klassisk sekvens där man går från naturliga tal, kan även peka det här, från naturliga tal till heltal, till rationella tal, till reella tal och slutligen till komplexa tal. Och i varje steg så kan man motivera det med att vi vill lösa vissa ekvationer som vi kan uttrycka utan de talen, men vars lösning inte finns i den mängden. Så vi kan till exempel notera att alla dessa ekvationer uttrycks med operationer och enbart heltal.
Men lösningarna kräver mer och mer av den typen vi ska ha dem i. Så vi har alltså utökat språket och typerna steg för steg. Så vi behöver någonstans ett domänspecifikt språk för att uttrycka bråk. Ett för att uttrycka rationella tal, rotuttryck och sånt. Och ett för att uttrycka komplexa tal. Så det är ett exempel på det här med syntax och semantik som är relevant i matematiken. Okej, nu tänkte jag gå till nästa sida. Och ska se om jag lyckas göra det både på min platta och på skärmen här. Ja, sådär. Nu tänkte jag prata en liten stund om någonting som också finns i kursboken i lite mer detalj. Vi försöker ta egentligen en A4-sida i en lärobok. Den som heter Calculus, A Complete Course av Adams och Essex. Den är 1017 sidor eller något sånt där liknande. Och definitionen av komplexa tal ligger i ett appendix. Så det är inte så att det är liksom det första man ser i boken direkt. Men det jag kommer att göra nu den närmaste tiden är att lite grann, skulle säga, läsa den här definitionen av komplexa tal som Fan läser Bibeln. Alltså försöka verkligen petigt titta på vad 17 står det egentligen och vad kan det betyda och hur kan vi hitta någon mening i detta. Och försöker låtsas som att vi egentligen inte vet vad komplexa tal är. Jag tror att ni alla har sett komplexa tal i era olika kurser innan, men nu förutsätter vi att vi har kommit till något nytt spännande ämne. Ämnet kan vara datakommunikation eller finansmatte eller något sånt liknande. I det här fallet så råkar det vara någonting som kallas för complex numbers. Så vi ska försöka reda ut vad det kan betyda steg för steg. Så vi är ganska petiga här textmässigt. Så förstår du då i det här kapitlet att vi definierar symbolen i, som vi kallar för en imaginär enhet. Och egenskapen den ska ha är att i-kvadrat är lika med minus 1. Så det här är ungefär den ekvationen som vi hade på förra sidan. Så vi har definierat någon slags symbol och den står att den kallas också roten ur minus 1. Men det står som avslutning då, of course, I is not a real number. No real number has a negative square. Okej. Okay. Så att vi har på något sätt utökat våran värld av tal till imaginära enheter. Så någonstans kan vi se att vi har en mängd. Vi kan kalla den mängden för imag. Oj, nu ska jag ta en penna istället så det syns. Imag unit. Det är en mängd. Och den mängden har åtminstone ett element. Det är i. Och så vet vi inte riktigt vad mer den kan tänkas ha. Men strikt sett från det vi har läst hittills så vet vi att det finns ett värde i den mängden och den kallas för i. Den betecknas med tecknet i. Och sen har vi någon slags mystisk lag då. Den här lagen i kvadrat. Oj, nu ska jag inte flytta på den. Jag ska markera istället. Så. I kvadrat är lika med minus 1. Nu är det så att i kvadrat det är ju en multiplikation egentligen. Så att om vi skriver ut det mer explicit så betyder det att i gånger i är lika med minus 1. Men vi har flera konstigheter i den här ekvationen. Dels har vi frågan om typen på den här operationen. Gångertecknet här. Alltså det vi vet hittills det är att vi kan kombinera två reella tal och få ett nytt reellt tal. Och vi vet också att det här är ett reellt tal. Så det verkar som att ekvationen är en likhet mellan två reella tal. Men vi har ju infört nu den här imaginära enheten så på något sätt måste det gå att räkna även med imaginära enheter. Så om vi kallar den här typen lite kortare för IU så kanske typen på stjärna här plötsligt har blivit IU till IU till IU. Eller kanske unionen av reella tal och IU, IU till och så vidare. Det är lite oklart i det här läget vad det är tänkt att man ska göra med multiplikationen.
Och vi har också problemet att minus 1 på högersidan är definitivt ett reellt tal. Vi måste också tolka det som ett komplext tal. För vi kan ju gissa oss till att vi på något sätt vill komma till att det finns en mängd av komplexa tal som vi kan kalla för C. Och att vi vill att multiplikationen ska ha den här typen nu. Men hittills, från den här delen av definitionen av komplexa tal, så har vi nästan inga ledtrådar på vad det kan tänkas betyda. Så här har vi alltså då lite olika förslag på typ på multiplikationen här. Okej, vi går till nästa sida. Ska vi se om jag lyckas göra det även på min skärm. Okej, nästa viktiga definition i det här kapitlet, appendix, står det då. Något förvirrande måste jag erkänna. Att ett komplext tal är ett uttryck på en av två möjliga former. Där A och B är reella tal och I är den här imaginära enheten. Så att notera att vi har definierat först att I är en imaginär enhet. Men det här är komplexa tal, complex numbers. Så här långt så vet vi inte ifall den imaginära enheten och komplexa tal, vad de har för koppling. Vi vet bara att det finns imaginära enheter och de finns med i uttrycksformen, i syntaxen för de komplexa talen. Okej, okay. Så det är ju trevligt att vi har A plus B och A plus IB här. Bara I, det är lite förvirrande kanske att det finns två former, alltså A plus B eller A plus IB. Men vad vi kan notera är att det finns inte BI plus A och det finns inte IB plus A. Det finns heller inte A minus BI eller för den delen BI minus A. Alltså om de här uttrycken är komplexa tal eller inte, strikt sett så skulle man kunna hävda från den här definitionen, om man nu eftersom de pratar om att det är ett uttryck på formen, så skulle vi säga att alla de frågetecknen här är egentligen saker som inte är komplexa tal. Eftersom definitionen säger att de måste ha den här formen. A och B måste vara reella tal. Och A måste stå först, sen ett plustecken och B kan få framför eller efter I. Men inget annat är tillåtet. Orsaken jag är så pass petig här är att ibland så måste man ju gå in i någon slags matematisk eller datatext och någon standard eller något liknande. Och då behöver man ofta vara väldigt noga med att se var 17 står det egentligen. Om man vill definiera det här som en datatyp i Haskell så kan vi ju modellera det. Så det här är också lite grann ett exempel på att modellera saker i Haskell. Det här är ett sätt jag skulle kunna modellera det jag hade hittills. Vi kan säga komplexa tal version B. Det är två möjliga saker. Antingen är det plus 1 eller så är det plus 2. Och vad är det för argument i plus 1? Ja, de parametrar som finns i de här uttrycken, det verkar vara ett reellt tal. Det är A. Jag kanske ska rita en liten pil här. Om jag lyckas få fram en. Ett A där och sen har vi ett till reellt tal och sen har vi en sån här imaginär enhet, IU, som jag nu försöker rita två till pilar. Så det är B som är tänkt att vara det andra R-et och I-et är tänkt att vara den här imaginära enheten. Alltså orsaken jag tar med den imaginära enheten är att strikt sett så sa de inte att I är den enda imaginära enheten. De sa bara att det är en imaginär enhet. Okej, här har vi en chattfråga också. Vi vet att plus kommuterar, så då kan man inte säga att BI plus A också är komplext. Ja, det är ju en bra fråga. Så då står det här att plus kommuterar frågetecken. Ja, vi vet att det gäller, så ja för R och Q och så vidare. Men frågetecken för C
Jag försöker alltså köra enligt principen att så länge vi inte har lärt oss någonting om vad de har för egenskaper så kan vi inte förutsätta egenskaper här. Det är säkert trevligt om vi kan konstruera ett plus så att det är kommutativt. Kommutativt här betyder att man kan byta plats på argumenten fritt. Men strikt sett så har vi en symbol plus som är ointerpreterad, uninterpreted. Vi vet bara att vi har en syntax här som är a plus b eller a plus ib. Vi vet inte egentligen om plustecknet har någon relation till plustecknet i reella tal. Vi vet i alla fall att typen passar inte riktigt ihop. Men det var definitivt en bra fråga. Så att antagligen, om man nu läser matematik, så förväntar man sig att plusset ska vara kommutativt och att det ska vara samma sak. Men om vi inte vet det så behöver vi modellera de två olika formerna på något sätt. Så att om jag nu går tillbaka till en svart penna och så säger vi den andra konstruerar den här har två, ett reellt tal, en imaginär enhet och ett till reellt tal. Som ni förstår så kommer jag inte att framhärda med den här typen i särskilt långt till. Men jag vill bara tydliggöra att om man behöver vara petig med att implementera en standard så kan det vara så att man måste verkligen, innan man förstår exakt vad man menar, implementera exakt vad det står. Det kanske finns fall i en telekomstandard eller så som man inte tycker verkar vettiga, men som faktiskt finns där av ett gott skäl på grund av, säg, någon bakåtkompatibilitet eller något liknande. Jag försöker jämföra det här, kanske lite konstigt, ett appendix i en mattebok med en telekomstandard, men jag hoppas att ni förstår själva bilden. Så jag ritar inte ut de pilarna till den nedre raden, men det är alltså det som är tänkt allmänt där, är att det här uttrycksformen, A plus IB, har att göra med den nedre konstrueraren i datatypen, plus 2. Så jag har alltså två olika sätt att skapa syntaktiska uttryck här. I båda fallen behövs två reella tal och en imaginär enhet, men de är lite olika ordning. Och som sagt, sen är det naturligt att vi kommer att lägga på flera bra egenskaper efteråt. Okej, då byter jag sida igen. Så det kommer några exempel i boken sen. Och här kan man ju då försöka härleda mer om vad man menar. Så här står det då 3 plus 2i, jag kan göra en liten tabell här. Vi har 3, oj, vi ska skriva med en penna och inte en mark. Så 3 plus 2i. Vi har 7 halva minus 2 tredjedels i. Vi har i pi. Och vi har minus 3. Så om vi nu har de här fyra uttrycken, vi kan numrera uttrycken här och kalla dem för uttryck nummer 1, 2, 3 och 4. Är det någon som har något förslag på hur de skulle kunna representeras i den datatyp som vi definierade på förra sidan? Det är alltså den datatypen som finns här, som har två konstruerare, plus 1 och plus 2. Så det första uttrycket, 3 plus 2i, den passar ju väl in. Vi har, om man vill skriva ut det här, plus 1, 3, 2 och i. Men uttryck nummer 2 är lite problematiskt. Är det någon som har ett förslag varför uttrycket är problematiskt? Subtraktionen, ja, precis. Så det som stod på förra sidan var att alla komplexa tal har formen a plus bi eller a plus ib. Och det här uttrycket har inte den formen. Det finns ett minustecken däremellan. Och precis som det här med kommutativitet så måste man här försöka luta sig på någon slags matematisk intuition eller vad man tror att de menar. Så jag tror det inte är särskilt långsökt att man menar att minustecknet är ett plustecken och ett negativt tal.
Så att om vi nu antar att det är det som gäller, då har vi alltså 7 halva här. Vi har minus 2 tredjedelar där. Och så har vi i. Så det tredje uttrycket, det av motsvarande skäl, IP, uppfyller ju inte kraven, men där har de själva fyllt på och sagt att det är inte bara IP, med IP menar de 0 plus IP. Okej, 0 plus IP, aha, det har vi faktiskt en syntax för. Det är, oj, nu ska jag ta pennan igen, plus 2 av 0 pi, nej, 0, sorry. Sudd. 0 i och pi. Där vi förutsätter då att pi är fördefinierat någon annanstans. Notera att det är plus 2 eftersom vi har i före pi. Antagligen har vi kommutativ multiplikation också, vilket gör att det spelar ingen roll. Plus 1 och plus 2 är antagligen samma sak. Men strikt sett så är det inte riktigt vad vi vet än så länge. Och sista exemplet, minus 3, där förklarar de också att om det står bara minus 3 så menar de egentligen minus 3 plus 0 i. Där har de satt i till höger igen. Det borde innebära faktiskt att det är någon skillnad, att det spelar roll eftersom de sätter pi efter i, medan nollan före i. Men hur som helst så vet vi att det här då är första konstruerade igen av minus 3, 0 och i. Okej, så det här var då den petiga genomgången av början på hur man definierar komplexa tal i den här. Och vi tar en sida till. Nästa kommentar i boken är ganska förvirrande får man säga. We will normally use a plus bi unless b is a complicated expression, in which case we will write a plus ib instead. Either form is acceptable. Om man nu vill vara lite retsam här så kan man säga att pi är a complicated expression. Jag vet att pi är ett ganska komplicerat tal att skriva ut, men uttrycket själv uppfattar jag inte som särskilt komplicerat. Sen har vi den konstigheten här med either form is acceptable. Så vad sjutton betyder det med att either form is acceptable? Ja, vi har ju redan definierat talen som att ett komplext tal kan ha ena formen den andra. Så min tolkning av either form is acceptable egentligen är att just den här kommutativiteten av multiplikation, alltså att a plus ib egentligen är lika med a plus bi. Det är alltså min tolkning av either form is acceptable. Notera att man får läsa in ganska mycket i texten om man ska göra det, men och det här kanske man gör helt automatiskt när man läser en matematisk text, men det är ganska nyttigt att tänka efter ibland och se var sjutton det är. Vad står det här? Pi är reellt. Har vi inte definierat konstruktor endast för R-tal? Reella tal. Jag försöker hänga med i chatten samtidigt här. Pi är väl inte ett sådant? Jo, pi är ett reellt tal. Reella tal innehåller rationella tal och irrationella tal. Så att det innehåller lite allt möjligt, de rationella talen. Det är bra att någon han förklarar redan direkt i chatten där. Det är fördelen när man har många i gruppen att man kan få både fråga och svar på en gång. Okej, either form is acceptable. Då har vi kommit fram till att de menar att IB är lika med BI, eller det är ett sätt att tolka det i alla fall. Och då tar vi den sista och sjätte sidan här. Som vi lagom hinner med. Precis innan paus. Jag ska inte kanske läsa upp exakt vad det står. Så först står det någonting som kanske egentligen inte har med komplexa tal att göra. Det står att it's convenient to represent a complex number by a single letter. Ja, alltså, här tycker jag de blandar ihop lite grann det här med metasyntax eller allmän syntax
och just syntax för komplexa tal. För de har redan använt A och B och X och Y som reella tal utan att behöva tala om att visst, det är praktiskt att ibland kunna använda en bokstav för att representera ett reellt tal. Så det skulle man inte behöva säga speciellt här. Det kan ju också noteras att de säger att it's sometimes convenient to represent by a single letter. Antagligen får variabelnamn, om man vill vara petig i det här programmeringsspråket som definierar det här appendixet, får inte vara två bokstäver eller längre. Om det är en enda bokstav som W eller Z är det okej, okay, men mer än så, då är det lite tveksamt. Sen den allra sista meningen här, den är rätt viktig. Det här säger de då att två komplexa tal är lika om och endast om A, alltså den delen som är före plustecknet och den delen som är tillsammans med I. Om de är lika så är de två komplexa talen lika. Det betyder faktiskt att plus 1 är på något sätt lika med plus 2. Och vi behöver inte hålla isär två, alltså vi kanske ska säga isomorf eller något sånt här för de olika typer. Alltså vi behöver inte hålla isär de två olika sätten att skriva talen. Och det som vi föreslog i chatten också, det är också naturligt att generalisera och också tycka att BI plus A är lika med A plus IB. Men det har de egentligen inte kommit fram till i texten så här långt. Vi kommer inte att gräva ner oss djupare i just den här definitionen nu, för det är lagom dags för rast. Men vi kommer att efter paus göra lite Haskell-kod och lite live-kodning av motsvarande saker. Några frågor innan vi går på paus? Okej. Om det är någon som har frågor till mig under pausen så kan jag skapa några breakout rooms som man kan hoppa in i och bjuda in mig till om man vill göra det i en lite mindre setting än allmänna chatten.